flugfiska började när jag var 12, tror jag. Det blev bara roligare med åren. Det mest fascinerande med flugfisket är att det finns inte någon som blir fullärd. Du lär dig nya grejer hela tiden. En relativt stor danika. Vi får se om den går upp på det. Så det är lite stimulerande att liksom man alltid någonting att sträva efter. Mitt absoluta favoritmönster, en danika dan-imitation. Dan är det första vingade stadiet efter att insekten har kläckt. Sen så inom några timmar så byter den ju skepnad igen, insekten blir en spinner. Det är parningsstadiet då för sländan. Lite klarare vingar också. Ja, precis. Vilken äter öringen helst då, generellt sett? Generellt sett så tar den nog helst de kläckande nymferna. Ja. Men det är mer visuellt det här fisket med en ren torrfluga man jämför med en kläckare. Mm. Helt klart. Så det är det man vill åt. Mm. Det är ju en utmaning. Det är inte bara att springa ner till ån och dra upp en 2 kilos. Det är det ju inte. Om man lyckas så där, det är ju en kombination. Det är lite tur, det är lite erfarenhet och lite skicklighet. Det gäller ju att vara på rätt plats vid rätt tillfälle. Där var den. Där var han. Där var han. Det ser ut som... Oh, oj, där var han igen. Killfisk ska vi säga i alla fall. Absolut. Ja. Tack för den fighten, säger jag. Den var stark. Härligt. Ja, härligt.
Ja. Oj. Fin du? Ja, riktigt fin. 2-3 kilo? Ja. Vi jobbar mycket med att bygga upp lekbottnar och uppväxtområden. Jäkligt inspirerande när man ser att allt arbete man har lagt ner ger resultat. Många av de här gamla stofilerna som var med förr, de säger att det är fantastiskt att öringen har börjat vaka där de gjorde förr. Tänkte jag binda en spänd spinner. Men här har ingen rättuppstående vinge, utan här är ju vingarna åt sidan, precis som en död eller döende slända då. Han dör ju efter sin parning, så att, eller efter sin äggläggning rättare sagt. Mm. Därför kallas det spänt då, spenderar helt enkelt. Precis. Liten annan färgsättning på den här. Lite mer svart på framkroppen. Och den här ger ju också ett riktigt grymt avtryck. När den här kommer flytande i strömmen ser den ju verkligen helt naturlig ut. Mm. Det är lite mjukare här. Ja. Det är tupp av kass kvalitet. Men färgsättningen är helt rätt. Så den här tar de ofta på senare på kvällen? Alltså, ja, precis. Har... Just det där så kallade spinnefallet brukar vara kvällstid. Sånt. Det är inte alltid, men ofta. Det behöver inte vara så mycket kvar. Nej. Man vill bara ha åt avtrycket egentligen. Mm. Någonting som ser ut som utslagna vingar. Mm. Ja, inte så dumt. Okay. Danica spänn spinner. Awesome. Det är den som ska göra det ikväll. Ja då. Oh,
Sicken fisk du. Ja, den var inte dum. Den var inte dum. Ja, vilken fisk. Ja, tack för den. Gött. Fy fan, kolla där, vet du. Oj, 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 oj. Backingen. Nej, nu börjar jag bli orolig här. Det är inte den enda som börjar bli trött kan jag säga. Fy fan. Kolla på den här fisken. Vad lätt den satt. Åh. Fan.
2 kilo. Vilken jävla rusning han gjorde. Oj. Man kan fråga sig varför man är så besatt av öringen just. Jag menar, det finns harr och det finns röding och ja, med flera. Mm. Det är en fantastiskt vacker fisk. Mm. Och sen är det ju en riktig kämpe. Plus att den är utbredd. Ja, och faktum är att i de här trakterna så håller i princip varenda ström, varenda liten bäck, varenda å håller ju i alla fall ett litet öringbestånd. Ätranöring har ju ganska så illa däran. Mycket överfiske, många förstörda lekbäckar och så vattenkraften de ställde till det. Mm. Sen så stängde man ju ån för fiske och bara den åtgärden hade ju stor effekt. Och när vi öppnade fisket igen så beslöt vi ju att vara tvungna att sätta tillbaka all fisk. Det är ju faktiskt så att det finns nästan inga öringbestånd i de här delarna av Sverige eller södra delarna av Sverige som tål något uttag överhuvudtaget. Nej. Men kör hullinglös krok och så, eller? Det är ingen hullinglös krok det här, men däremot så klämmer jag ner hullingen. Det är ju mycket lättare att sätta tillbaka fisken när hullingen är borta, helt klart. Man vill ju minimera tiden som fisken är ovanför vattenytan. Mm. Om man jämför med foamkropp som många använder så är den här lite mjukare. Mm. Krokar lite bättre. Jag trodde att det var en liten fisk som gick där. Sitter en fisk där? Ja. Oj, vad snygg. Vet du, det är fina fiskar allihop dem. Men kinkiga. Som satan. Titta. Ja, det är gott.
andra små. Och till vardags riktar och så också. Mm. Fantastiskt. Riktigt grymt, han gick upp sådär fint och tog den. Härligt! Bättre än så här blir det inte. Jag träffade en lokalbo som, han var i 80-årsåldern nu, och på 50-talet berättade han hur stor öring gick i strömmarna. Och han berättade även att det är under 2000-talet, eller början av 2000-talet, när han gick i området och tittade så såg han knappt någon fisk överhuvudtaget. Nu börjar han återta sina gamla platser. Kanske inte riktigt den medelvikten än, men känns som vi är på god väg, helt klart. Det är roligt. Förr i tiden fick de 5 kilo som man ju läst om i alla fall. Precis, 5-6 kilo. Men nu är ni uppe i alla fall en bit över 2 kilo, det är ju inget ovanligt här på säsongen. Ja. Wow. Ni är närmare 60. Absolut. Ja. Grym. Vilken fisk! Kolla den här! Ja. Man har sett en del storfisk här, fast tyvärr inte på strömsträckorna. Utan det har varit på diverse lungflyt som man ju sett fisk som säkert är uppe i de storlekarna. Uppåt 5 kilo. Det är jättekul. Hur är det när smyger där vid öringarna när man ser en större öring baka egentligen? Det blir tunnelseende. Nu gäller det att besinna sig. Kanske bara få en chans. Gör du då något misstag så kan det vara kört för en dag. Nu går det. Klockrent. Det är ju ofta så. En stor öring blir ju stor av en anledning. Han är ju skygg. Baksam. Oftast. Jag tror det är flera fiskar som är aktiva på högernacken. Mm. En liten och en lite större där. Jag smyger mig ut. Ja.
tror det. Den var inte dålig, den var lite tjockig. Ja, verkligen. Fina grejer, vad är det för något? En Danica Dan. Mitt hemliga mönster som jag inte berättar för någon. Så den ska vi inte visa i bild då? Nej, helst inte. Vad tycker du om Marsh Brown och Adams och de där? Adams fiskar med. Någon sån här allmän dagslända imitation. Den funkar väldigt bra. I ätran funkar den bra. Mm. När det kläcker baitis så har man bara en tillräckligt liten så. Om det är nu då? En lite annan variant med en hjorthårsvinge. Yeah. Och säkra vingen ordentligt. Den var god. Jag minns ett tillfälle när vi fiskade en strömsträcka och det kläckte Danica och Vulgata samtidigt. Och det var ganska tydligt att fisken bara tog Vulgaterna. Och då funkade det faktiskt inte med en Danica-imitation, utan det var det bara chokladbruna imitationer som gällde. Ätran är Vulgaterna väldigt mörka oftast. Mm. Det här kommer göra succé, vet du. Den ser grym ut. Den kan nog funka både som Danica-imitation och Vulgata, tror jag. Mm. Ja, en fisk. Mycket fin. Den var tjock och fin. Oj, vad fin. Ja. Nu vill jag tacka för den. Känns det rätt så avlägset med kläckningar av vakande fisk, om man säger så. Sicken fisk. Ja, fin.